Det här är Halmsjön vid Arlanda. Den var större förut, men de hade egentligen en sjön när de byggde landningsbanan. Förr kunde man bada på andra sidan sjön här. Vi åker in i östra sjön. Kolla på polisen också. Lite kallar man det här, den här sidan som är östra sidan för gamla sidan och den andra sidan för nya sidan. På andra sidan var det ju badstrand. Här var det ju lite mer gammaldags. Man fick under för att branta åsen. Och här framme ungefär fanns en väg ner man kunde svänga ner till Halmsjön på 60-talet. Och ganska brant backe där. Jag åkte med morfar baklänges. För backen med sin morgsmidning.